Åklagaren inleder, varsågod. Ja, tack. Jo, Oskar, vi har ett PM som du har skrivit den 8 januari 2021. Det är i vårt protokoll, protokollbelaga nätverket sidan 70 och 71. Det har jag åberopat, allt innehåll där, som bevisning i målet. Jag skulle vilja att du berättar om varför du har skrivit det, vad du arbetar med och varför det är du som har fått den här uppgiften. Och om vi börjar där. Ja, ja men absolut. Ja, jag är ju polis i Botkyrka och jag har... Jag är väl inne på mitt femte år som polis i Botkyrka och det är där jag har varit under hela min karriär helt enkelt. Under merparten av den tiden har jag arbetat som områdespolis i området. Det är innefattat att jag har jobbat mycket i de olika centrummiljöerna som finns och mot ungdomar och den... narkotikaproblematik som finns i områdena då. Bara vänta lite. Har du tydligen problem?